Verktyg är någonting som vi människor har använt sedan urminnes tider. Och även om inte det var någon nyhet i sig, blev det ändå årets julklapp år 2001. Jag skulle tro att det har att göra med alla inredningsprogram som blev poppis på tv. Det blev helt enkelt trendigt att renovera. Något jag tycker alla borde ha hemma, det är ett sånt här kit med hammare, vattenpass, du har knivar, du har skiftnycklar. Ja, kort och gott, allting som en hemmasnickare behöver ha hemma. Om vi på Clas Ohlson fick bestämma så skulle det här bli årets julklapp. Det här är ett skimsafe card. Det är alltså ett kort som skyddar dig från att bli skimmad. Du förvarar det bara i plånboken och så har den en radie på 6 cm så det skyddar kort och gott hela plånboken. En toppen julklapp helt enkelt. Välkommen in till Clas Ohlson och shoppa dina julklappar.